Hej på er och välkomna till en ny vlogg. Och den startar jag upp här i bilen för att jag sitter i bilen på väg mot Simrishamn. Jag har aldrig varit i Simrishamn. Till er som inte vet vart Simrishamn är, ligger någonstans. Om man tänker Kristianstad och sen ner en bit längs kusten där. Jag har börjat morgonen med att jag har fixat stallet och sen så åkte jag till frisören för att oj vad jag behövde färga mitt hår. Så att nu har jag ingen utväxt och alltså det blev så fint. Jag älskar verkligen det här blonda på mig. Alltså jag är så nöjd. För att imorgon så ska jag på en plåtning. Och då vill jag ju inte ha så här mycket utväxt liksom. Det är ju inte jätte trevligt. Men ni kanske undrar, men vad är det för plåtning jag ska på? Och jo, det är nämligen så här att jag släpper en femte kollektion tillsammans med Naked. Och i det här släppet så blir det liksom, vi snackar bikini, strandväska, sandaler, det är klänningar, det är cover-ups, alltså det är så härliga grejer. Det är så mycket mönster och det är färg, pastell. Om ni älskade förra kollektionen, då kommer ni älska den här. Jag är så otroligt taggad och glad för det här. Och nej men det ska bli så himla roligt. Så det här blir då i reklam för den här kollektionen. Jag kommer lägga en länk i beskrivningen där ni kan signa upp er med eran mail för att få fler uppdateringar. Men också på lanseringsdagen så får ni handla kollektionen tidigare än allmänheten. Och så får man ju en rabattkod också, så det är ju väldigt trevligt. Så ni ska i alla fall få hänga med på den här plåtningen i den här videon. Jag åker dit nu dagen innan för att imorgon är plåtningen då. Och då ska ni få se plaggen, bikinisarna, alltså ni anar inte hur taggade jag är. Jag ser så mycket fram emot att få se allting IRL också, för att jag har ju bara sett på WhatsApp när vi har skickat fram och tillbaka om plaggen och sånt här. Så att det ska bli wow, I'm so excited. Håret gjort, lite vågigt så här. Och nu ska vi dra igång med att plåta. Och första looken är det här. Och här är liksom fokuserat egentligen bikini. Här har vi, alltså kolla vad fin bikini. Och sen är det även en trosa också. Jag har ju även hårklämmar. Alltså kolla, en liten fjäril. Cute. Nästa look, och här är också fokus bikini i det här mönstret. Next up har vi den här tubklänningen. Kolla! Okej, nästa är det här sättet. Alltså kolla vad fint, med en vid byxa.
Alltså det är så himla fint. Och sen så har vi också den här bikinin som också är i kollektionen. Det här setet kommer även i de här färgerna, eller färgen, mönstret. Här har vi nästa look som är ett rosa stickat set. Alltså kolla på de här ärmarna. Så fint. Close up. Här har vi ryggen. Så fint. Jag skulle visa. Den kommer ju i en till färg. Den här färgen. Här snackar vi. Alltså, so cute. Då har vi nästa look här och nu kommer det vara fokus på den här bikinin. Kolla vad söt. I fjärilarna på så har vi bara ett linneset till. Men den här är den som är från kollektionen. Nu har vi plåtat klart alla looks som är i och runt om i huset. Så att nu ska vi åka och ta lunch. Och så ska vi börja fota in i stan på Kullerstengator. Vi ska även till stranden. Så det blir superkul. Jag har slängt på mig en av outfitsen. Det är den här klänningen som är från kollektionen. Den här kommer i flera färger och mönster. Lite ombyte här i bilen och då är det fokus det här linnet som är en jättefin mintgrön med sånt här bling bling. Kommer det vitt och rosa bling också. Hej säger jag från Max och min nyaste obsession, cheese fries. Alltså det är så sinnessjukt gott. Klockan har hunnit bli strax innan 7. Vi är klara med fotograferingen. Och vi höll tidsschemat kanon. Alltså vi var tillbaka i huset prick 5 som tänkt. Så det var skönt och vi köttade på där efter lunch på stranden och i stan och sådär. Och alltså det blev så himla bra. Jag är så otroligt, otroligt nöjd. Sen så köttade jag på att köra en bit. Så jag har kört en timme. Så jag är i Kristianstad nu. Så hälften hem. Men jag hoppas att ni har hittat något ni tycker är snyggt. Det ligger länk i beskrivningen till där ni kan signa upp er. Alltså min sommargarderob är ju klar nu med de här två kollektionerna. Alltså I'm ready for summer. Jag hoppas att ni är lika taggade på det här släppet som jag är. Alltså jag älskar allt. Det är så fint bara. Ja, och jag hoppas att ni tycker det var kul att hänga med här på fotograferingen. Och jag tänkte ta avslut den här videon. Hoppas ni tyckte om den. Så får ni helt enkelt ha det så jättebra tills vi hörs nästa gång. Hej då!